paid freedom. Yes. Nej, nu är jag faktiskt till oss och sa oss. Ta tillbaka det jag sagt. We must win. Jeez. Men, vi köttar... Oh shit! Oh shit! Lyssna nu boys. Ormen kallas den. Vi kör reverse. Vi går inte... Det följer efter det. Vi skiter det här. Alltså, vem dog först? Han HS-ade mig igenom dig också. Sick. Get wrecked, nuns. Kommer som två att lösa detta. Okej, boys. We will make them regret their day. Varför skyller du på mig för? På gamla tider hade jag fått den där också, det hade varit fem skott till. Jag är framme där. Vad ska vi backa till dig då? Hoppa. Ni backar, jag lägger på. 100 hopp. Finna grill. Han kan vara ljud på. Han kan vara överallt. Troligtvis är han rygg dörren. Han är sen. Kort anledning. Just så ser det. Jag har 5 hopp i brorsan död. Jag håller med oss. Okej, inte. Jag hade skadat han mycket. Jag kollar konsolen. Vem var det? Det var Olofsson 41. Olofsson ändå. Riktigt skönt. Ska du ha någon dropp eller? Ja, jag kan ta shotgun. Ja, den har inte jag. Eller den där, det går bra. Den får inte, jag tog tillbaka. Någon tog den. Jävla fitta alltså. By the way, you're never attending any parties. No! Oh shit, är det högret? Är det fontän? Nej. Men nu är det igång. Vi kommer köra B, vi fejkar A, går B, spring B! Har du fått kniven på form? Ja, faktiskt tidigare i morse. Jag springer runt, vi hörs. Gör det. Jag drar åt Mattias. Du kommer få ett clear shot. Splench. Splench. Thank you so much for this sub, dude. Sitt kvar där, det är bra. Du driver det? Nej, förlåt nu. Logga. Aha. Vad fan var det här? Nice kippe. Thank you so much for the selfie. Spelat den där mycket faktiskt. You spikes it. Alltså, jag måste stänga av min musik i bakgrunden, det är inte seriöst game nu. Alltså, jag trodde det var du som sköt med digen först. Jag sköt med en. Hur fan fick du HS på hand? Hur fick du HS på hand? Jag har gjort en idén.
Ja, du, den killen du såg, du fick ficka på HS. What the fuck, nej. Nej. Give them freedom. Give them some freedom. Fan, jag har ingen frag, så jag måste introducera. Tack. They make a quack emote, that would be fun actually. A quack one. I'm a smoker. And a 4S. Jag drog. En och två, det är vänster. Höger. Six då. Oh. Han läggade mig. Ryggen för. Jag vet, du är själv. T. Nemas. Han är ryggen för att han håller fem. Jag tar han. Var på långa där. Mank. Vattna grillan. Man ser det tiden, det bara lyser igenom dig. Alltså de har ju hitbox-buggen. Men vilken är där? Fy fan vilken digelflip fick på hans sajt. Det är skönt, eller hur Nymes? Tycker du? Fan, det ska jag också. Jag kan visa er en hax på korta. Visa mig. Följ här, man ställer sig här. Jag kan. Du kan ingenting. Vi kan. Nice då. Han lägger plant. Rygg dör. Han hosar mig på korta därifrån var det. Olof, du har full HD, vart är min? Killen var swagger i nu. Finger dragon, thank you for the kind words. What makes you thinking that? Sick tack. I don't know. Zara, du bara ett panna. Unzalado, I don't know what that means, man. I'm afraid, I probably said that I'm gay or something. En till. Är det vatten? Är det vatten? Okej, vad är det? Jag är ute, man. Let's smoke them, fuck me. Party pooper. Han är här. Oj, fan. Han är bakom er, han har 20 hopp, han kastar HV och kommer springa långt alltså. Han är backad hela vägen. Jag är så jävla lost alltså. Han är redan. Man springer runt. Jag är så då. Vem är den spannade då? Jag är bara. Han är på. Han är här. Sista 20 hopp. Vart kommer han? Jag kommer nu se det där. Vad säger du? Planta någon lite. Han kan vara var som helst. Han är nere i CV-rum. Du har sett honom? Ja. Så jävla nice. Stefan is exist, yeah. Yeah, updated my config. It's updated. Guys, I tell you, we kill them all! I don't know what you guys mean. Saludo para Argentina! What am I saying? I don't know, man. Ah,
Jag kan ha en kille i rygg. Kan du bara gömma det här? Wow. Han är deras svarta. Han är kvar deras svarta. Han är kvar deras svarta. Hade varit sick. Ja, bror, det vet du. Bara så du vet nu, Olofsson gillar att fejka fan. Pros never fake. Pros don't fake. Asså, sluta snacka det här spelet, jag hör ju ingenting! Så jag är ganska säker på att jag hör dem, man såg det på telefonen. Alltså, sorry, jag ville bara få ur mig frustrationen att det torska. Sorry. Nej, det är lugnt. Det är lugnt, du toppfrågar, vi leder. Där kommer den. Nej, Staffan, nej. Säg förlåt. Staffan, lägg av. Yes. Säg som Björn Pers. Okej. No one talking, now we fight! Med en grill. Vem grillar? Olofsson. Jag grillar. Absolut. Absolut, jag tar på mig det jobbiga till slut. Det där kallas träning. Fan ska jag bli hjälp. Jag ser oss på honom. I fucking hit him. Han har 16 hopp i B-lobben, de vet att det är A-boys. De är helt hundra på att det är A. En sight, AVP. Mitt på sight, ser till mig. En av dem har lika mycket hopp. Synd! Riktigt synd! Så Solsa bäddar jag på JW. Det är som upp. Face of Rays. How do you train spray control? How did you get good at spraying? I just played a lot. Really, a lot. That's time. I never like train specifically on it. I just played. No, no. Okej, smyg 3CV. Jag flashar åt er. En dörr. Grims, sista person. Ja, det är klart det är John. Jag lägger en flash mot CV där. Det är bara kött där. Det är bara kött där. Jag flashar monster. Jag kommer gå igenom monster. Nu kör vi. Nice. Jävla bra call. Det var inte jag som var där. Nej, jag sa att det var John! Lyssna på mig! Jag tänker inte kalla mer! Jag tänker inte kalla! Hjälp brorsan! Jag tänker inte kalla mer, alltså, nu inte lyssna. Lägg ner, jag slog dig varan till. Mange! Mange! Skrik aldrig mer till mig! Det var fontän. Akta dörren i UG där. Olofsson. Han har ett move alltså. Fan på han är där. Döda den korta. Spelar ingen roll. Ett skott på den där. Han är i det där lilla rummet i botten. Kan du kniva? Ska du kniva han eller? Nej, kniva. Smoka också. Nej! Jag pallar inte att jag lägger en molotov så smokar ni bort den direkt. Oh fan, I'm from Sweden man. I am from Sweden. Fan, fick bara den. Snacka inte skit i mitt namn jävla Ronny. Kolla ditt namn då jävla Ronny. Är det Max? Rack
Rec9. Gå igenom molotoven du smuger, du kan springa igenom. En är deras vatten. Den är korta. Alltså helvete vad jag ska göra. Såg inte vad han gjorde. Gammal snack. Är han lång eller? Mycket möjligt. Jag bombar. Då är lång. Sick. Sista vatten tror jag. Det är det jag sa bakom på B. Inte vatten utan en stam. Vad fan säger du? Jag tror han är B's jättespan. Kan eventuellt vara lång också. Jag vet att jag inte vet vart han är. Akta bank. Fuck it, jag kan inte... Han har sett när minet lackade. Han där inte. Det tar jag lådan kanske. Hey, fuck this country man. Fucking Ludi. Fucking Ludi land. Ta tillbaka det där alltså. Nice. Låga AVP vänster utmanar dog. En kan vara nere, ser du? En kommer dörr. Han ska jag ta. John sitter på grill. Och höll på att fila. Jävlar. Jävlar vad vi är blått. Han spelar. De boostar. Are you sure Staffan is sexist? Ja, vi snackar om samma mus. No, I am not. Säger du då? Jag snackar skit om dig! Nej. Kolla Olof. Olofsson nu, alla. Spring in och hålla på honom. Yeah, I'm sure Staffan is sexist, man. Har du bollen? Nej. Alltså han har bra namn, han verkar inte vara så jävla smart. Skäver. Snacka inte skit. Kom Bill. Sista B. Vart är Wisp? Han är monster. Vart var han på B? Han var monster eller vad han är. Han var mitt på site alltså. Ja, monster. Tack alltså. Nej, inte min Olof som helst. Min chef heter Olof, han är typ 58. Säger mig... K! Fråga just! Stackars Olof. Jag springer igenom. Ser vi. Nej, han gick ner och fick mål. Jag blir fastnade! Jag är vit. Nice där. Jag är bakom. Nej! Uketur! Han är bara på trappan, han har inte sett den, alltså det är hungrig. Kolla det här. Båda var ben, 100%. Så ska han göra bort sig så fort jag skriver det där. Han fick fel info av sin... Kan du göra helikoptern? Vad ska du klaga på nu? Va? Say something in Russian language. Russian language. Syka blivit. That's all I know, man. I'm sorry. Åh, jag går ändå. QP, ska vi utmana Fontaine, du och jag? Ja, bror, det vet du. Ja, bror. Bror. Min broder. Segare väg. Okej, jag ska göra det. Jag vet inte. Kolla här alltså. Det verkar bli B. Det blir B. Hoppa inte, Kuper, du blockar. Så. Det är precis allt.
Flying decoy. Jag vet inte det. 64, det är fan bra just pass. Nej, jag springer fan med det, sorry. Båda va? Där var han. Men de drar! Ha! Oh, han sköt alltså. Lucka. Fan. Hur mycket betalar du? Asså, alltså, vad sa du någonting? Sa du att det var dåligt gjort eller? Så jävla snyggt. Okej, kupa. Nu börjar jag witchen. Okej, du vill ha den här eller? Nu börjar witchen. Kukli männen, kukli! Ja, typ tre. Stilsick. Kom, okej, nu pushar. Die, put, die, mono, yes, that's good. En flashback. Du får den där frågan. 96 en 6. En aldrig gjorde. Counter-terrorist win. Oj. Du fick lite kärran. Kuklimeister med. Det behöver jag också. Jag kan lägga en om någon behöver. Ja, gärna. Behöver någon? Hallå, behöver någon eller? Jag springer B, jag tror Echo Fraddle på B, då går jag dit. Men det tror jag med alltså. Jag tror att det är jag med på dem. Och Kalele. Han är inte rädd dock, han vill visa det. Alltså, skäll. Jag tror inte de går B. Oj, spela safe denna. Rammat i dem då. Det är du inte alls, vad ljuger du för? Kuper, du ljuger ju! Vart är visst? Kuper, jävla leg! Ja, bättre safe than sorry. Jag går och ber denna. Kan vi boosta CV-rum? Nu äntligen ska jag få spela av er. Ingen som vill boosta. Snacka, jag vill inte boosta med dig på den här mappen. Man kanske... Ja, chef! Nej, ni lilla fitta! Eller har han lika dålig smak som dem? Nej, där kommer grillen där. Varför är ingen på A? Måste hålla det här rödet. Backa till, backa! Är de uppe A eller? Vad menar du? Flasha en UG tror jag. Det är ingen som håller A alltså. Deploying flashbang! Bäst flasha er. En UG alltså. John, håll bara käft när vi spelar. Jag har sagt att det är B hela tiden. Jag var B i början, sen drog jag. Här kommer du. Bomb has been planted. Here we go. Terrorists win. Syn, bror. Jag kan inte på nameback där. Jag visste inte att man kunde se att den här är där. Där ska du svara om man kan inte lita på någon. Ja, just det. Lärt den något? Let's go, let's go! Fint. Åh! Boosta, Kupe snälla! Boosta här! Här, här! Kan någon öppna dörren med en HE? Oj, sorry jävlar, jag blir så... Vi alla här. Har du HE? Staffan! Öppna dörren! Men vad fan? På vänster. Nej, det är bara dig. Nu öppnar de dörren. Jävla idiot. Längst fram i dörren. Han har ett
Throwing flashback. Vad är synken? Throwing flashback. Men shit. Vadå shit? Jag stabbar han, men ni är sämst. Vad händer? Han är heller. Jag har gjort 67 på han. Han har bomb. Jag har gjort 15 på han också. Han springer ju B, herregud. One on 3, clutch. Jag kommer sitta och clutcha här nere. Han är på B-site. Jag såg hans fot. 10 sek. Bomb has been planted. Snyggt. Trist att du lät han planta bara. Vad menar du? Får jag en 300 pix värt? 300 pix. Olof, I got no what. Should you play a silver set? Mej! Ja, jag är riktigt. Lägg en koll till mig då. Ser du vad jag gör? Go, go, go! Blev det vi eller? I don't know when the Turk is swarming. Digel, ho, och allt. Fire in the hole! Laying down smoke! Han ser det. Ja, han är längst mot den. Han är klar. 2 UG, 2 UG. Har du full HD game? Jag vet inte vad ni snackar om, alltså. Vad fan snackar ni om? Har du varit på A? Mycket, mycket roligt. Good night, Gunny. This is what I'm... I don't know what you guys are talking about, full HD. I don't know what the fuck you guys are on about. This is what I have. Vårda språket. Jag är så ung. Han är mellan oss. Ja, det är Richard. Richard. Det är så jävla trött jag orkar inte. Jag börjar fan garva åt allt. Fan boy. Varför är det så tyst med det? Alltså man är tilt, dålig info och sånt där. Why are you not playing stretch anymore? I feel more comfortable with the sensitivity. Yeah, with the sensitivity. I feel like I have more control over it. Throwing a grenade. Ja, jag gör det. Ja, bra. Bra att du fick någon assist. Bra att du fick någon assist. Jävla suppa. Bara. Jag är lik bara. Jag vet, aj. Vad fan, han har ju bara... Flashback! Säg inte, vänta nu. Det var en bit. Han kom tillbaka, smygen. Det där slår. Ja. Jag vet inte. Snygg spray. Jag trodde jag skulle dö. Han är nog död annars. Han är död. Han är icke död. Alltså infon vänt. Bomben ligger vänt på. Scavenger. Behöver vi hjälp här? Oh. Han är förbi mot nedre vatten. Han har 1-2. Kom igen! Varför är du bredvid? Jag tar han. Han har backat. Han har ägt er. Så jävla... Jag förstår... Syns verkligen att du spelar på Xbox. Jag är hungrig. Är det något nacka sönder? Okej, jag kan ta den. Jag kan ta den. Här. Det ligger en AK där. Det var din AK. Kom där då. Deploying flashback. Grenade out. Laying down smoke. Nu gör vi. Jag ser det. En bakom. Upp med ballong. Nu är han. Han är low fraggen, ni kan inte torska 1 on 2. Har vi hört honom? Nej. Han har gått lång. Du driver inte offside nu. Han är. Nej, han vet inte. Lita aldrig på någon. Oh,
rullar bra. Sanna mina ord. Vart håller du dig? I want to go to bed. I want to go to bed. I want to go to bed. Var det du då? Nej, det stinker. Defusing the bomb. Du fan vad sick jävla fräs. GGP. It's time to go to bed. It's time to go to bed. GG. GG boys, nu är det fan dags för sluggish. Ja,